Thomas Brolins oväntad relation med kändiskvinnan, han hörde av sig. Kändisarna bekräftar nu den oväntade relationen. Thomas Brolin, 54, är en framstående svensk fotbollsikon. Han är kanske mest ihågkommen för den magiska VM-sommaren 1994, när det svenska landslaget tog VM-brons i USA. Men han hade även en framgångsrik karriär på klubblagsnivå och spelade i såväl engelska som italienska klubbar. Sedan fotbollsskorna lades på hyllan har han blivit en folkkär tv-profil. Bland annat har han synts till i reklam för Dammsugarmunstycken, ett företag där han själv varit styrelseledamot. Åren efter fotbollskarriären har varit lite spretig för mångsysslaren Brolin, och nu kommer han ut med ännu en nyhet som får plats i kategorin som just mångsysslare. Oväntad duo. Det är nämligen med tv-kocken Katarina König, 40, som Thomas Brolin valt att starta ett nytt projekt med. Duon har nämligen släppt ett nytt vin ihop. Allt började när Thomas skrev till Katarina på Instagram för att hälsa henne glad Valborg. Men den stora anledningen till att deras vägar överhuvudtaget korsades var att de 2018 blev grannar, i Sigtuna. Efter det träffades de på otaliga middagar hos andra grannar och vänner. Nu har grannarna till och med släppt ett vin. Jag har ju haft krog tidigare och dessutom bott i Italien. Och det var där jag lärde mig att vin är en väldigt fin dryck. Men jag var bara 20 bast då och inte jätteintresserad, men någonstans såddes det väl ett frö, säger Brolin till Expressen. För drygt ett år sedan blev det dock mer på allvar. I februari i fjol träffade jag en vinimportör på ett event, då växte tanken ännu mer. Då tänkte jag att får jag med mig, Kattis, som dessutom gick en sommelierutbildning och kan mat och vin, då blir det mer trovärdigt. Jag frågade henne om hon ville vara med och hon funderade i kanske 7 sekunder innan hon sa ja. Förklara namnvalet. Efter otaliga blindtest och besök på vingården nere i Italien gick arbetet med att framställa vinet igång på riktigt. Vi testade hela hösten fram och tillbaka med våra respektive. Vi har varit en panel på 4, det har ändå varit ett lite hemligt projekt, säger Brolin. Det viktigaste är såklart hur vinet smakar, men en bra etikett är fundamental för att flaskan ska se trevlig ut. Vi tycker den är jätteviktig, även om innehållet såklart är viktigast. Och vi ville absolut inte ha våra ansikten och namn på etiketten som det är på en del andra kändisviner, säger Brolin som förklaring till att det blev hans tröjnummer, 11, som är namnet på vinet. Men det är ju också lika många gånger som Kattis vunnit Mästerkocken 1+1, säger Brolin.